är tillbaka med hockeyhörnan och jag tänker att vi gör precis som resten av omvärlden här. Vi fokuserar lite på Midweek. Det är ju nästan alltid Midweek-matcher i SHL. Men jag tycker det är kul att vi mixar upp det lite. hitta lite spel till torsdagens omgång istället för helgens omgång. Ja, igår, tisdag, spelades det två matcher. Luleå slog Linköping, nollade dem. Joel sin klättrar på listan över antalet hållna nollar i SHL. Där jag tror endast det är Stefan Liv och Fredrik Norren har framför sig det totalt sett. Om jag inte missminner mig. Men ja, det kommer han de väl slå till slut, gissar jag. Luleå har klivit in i någon form av grind mode här nu. Extremt, extremt solida. tråk Lulio börjar man läsa på nätet nu. Då vet man att de är riktigt, riktigt bra. Och Skellefteå åkte till Örebro och torskade. Det blev en riktigt målerik match där. Men det är inte det vi ska prata om. Vi ska hoppa in på torsdagens omgång framför allt här. Jag har hittat två spel som jag är väldigt bekväm med, får jag väl ändå säga. Första spelet hittar vi i Frölunda-Rögle En Ett tungviks möte. Det har väl inte riktigt gott som planerat än så länge för, ja men för Rögle framför allt då. Och riktigt, riktigt bra förra året infinner sig nu på en elfte plats här med endast tolv poäng så där finns det lite att jobba på även Frölunda är ju blandat det. men det är ju som så att tabellen är ju extremt jämn här det är extremt jämnt mellan lagen och vinner man tre, 4 raka matcher där så kommer man helt plötsligt vara serieledare kommer man tre, 4 raka man är man nere på en elfte, tolfte, trettonde plats till och med så ja, men det är kul efter tio omgångar att vi ser ser så pass jämn tabellen att det inte är att det inte är något eller några lag som verkligen halkar iväg eller sticker iväg utan man vill ju ha den här kampen så länge som möjligt i alla fall fram till omgång 40 någonting sen kan den väl ut kristallisera sig lite grann. Men i den här matchen i alla fall så har jag kikat på överlinan över 5,5 mål till 2 och 13 rimlig lina över 5,5 tycker jag absolut att det ska vara men det här var ett högt odds vi såg ju matchen mellan Frölunda och Färjestad. Det går inte riktigt att jämföra med den här men det var ju en lång, lång, lång bit under två gånger pengarna här och det ska vara en viss skillnad här. Det här är två lag som, som tillsammans är bättre defensivt strukturerade än om man kastar in Färjestad i mixen här men eh, faktum är att de här två lagen är ju väldigt offensivt starka och eh, kollar vi lite på på diverse statistik här så snitt, snittar lagen tillsammans 5,79 mål per match. Det är inklusive förlängning också, man får ju snitta ner det där lite grann. Eh, även, fast powerplayet har varit väldigt, väldigt dåligt från båda sidor egentligen, men framförallt för Alunda som bara har 12 i powerplay. Smaka på den, 12 Ryan Lash och company, eh, det kan man inte tro. Utan den här siffran ska ju upp Den ska ju upp mot 25 utan problem Jag tror vi kommer landa där trots att de har nu på 10 matcher haft 12 så kommer den ändå komma upp över Över 25 någonstans där Innan säsongen är över här så finns det ju en kraftig uppsida Samtidigt så har Rögles powerplay inte heller varit jättejättebra Även om de har en siffra över 20 så tror jag även att den kan gå upp lite Så där har vi ju lite sparkapital Sen som sagt var 2,13 är ett väldigt högt odds Jag tycker att den här ska ner Någonstans runt två gånger pengarna. Eh, det är två utvilade lag som kommer hit. Eh, de har inte spelat på sedan den femtonde. Så att eh, det finns gott om krut i, i buggarna där. Eh, och jag tror på en eh, ganska öppen match. En eh, riktig kraftmätning här. Båda lagen vill, vill spela en offensiv, rolig hockey. Och jag tror inte att det kommer, kommer bli någon speciellt destruktiv match det här. Eh, utan 2-13 Bra odds, marknadshögs med råge också. Jag tror närmsta bolag efter ligger någonstans runt 2,05 här, så här finns det gott om punkter att hämta. Spel nummer två i den här dubbeln hittar vi i Luleå-Timrå. Inte jätteroligt bidrag såklart. Luleå hemma 1-70. Det är ju gränslandet, stängde 1-70 hemma mot Linköping där. Jag tycker ändå att Linköpings förutsättningar att göra en bra borta match mot Luleå är bättre. En timros för det första. Timra absolut, gjorde bra senast, vann med 7-0 borta mot, mot Malmö. Men det kändes mer som en... Inte en avvikelse ska man säga, men det är sånt som händer om man säger så. Men Luleå å andra sidan har varit extremt bra hemma nu och väldigt, väldigt stabila. De nollar Linköping hemma, de nollar Färjestad hemma, slå Oskarshamn borta med 4-1. Så att... Jag tror att det kan bli tufft för Timrå här. Speciellt när det finns vissa orosmoln i Timrå just nu. Trots segern här senast. Nick Halloran är fortfarande skadad. Han kliver ju mot Leksand. Han var inte med mot Malmö. Och Joey Ledja har fått sparken enligt eget citat. Han har lämnat Timrå här nu och han var ju deras ja, man får väl ändå säga bästa back med tanke på att tränaren använde honom mest. Han spelar 22 och en halv minut per match, eh, vilket är mest av eh, alla spelare. Eh, liksom ingen back som var över 20 minuter annars. Eh, spelar mest i powerplay också av alla spelare, till och med mer än Dahlén och eh, gubbarna. Eh, och om man plockar bort en, en back som är så offensiv, så produktiv, spelar så många minuter och är en del av det här framgångsrika powerplay som Timrå ändå haft så måste det komma någon negativ effekt, så är det bara och jag tänker också att en stor del av Timrås chans att vinna bort det här är just att man får chansen i powerplay men Luleå har varit så pass disciplinerade så att jag tror inte de kommer ta på sig en massa dumma utvisningar för det första och nu när de väl kommer få powerplay så har en viktig del i powerplayet försvunnit här så då lägger vi den negativa vågskålen Så jag har bara svårt att se Timrå åker upp och gör en tillräckligt bra match för att, för att vinna här utan jag tror Luleå bara gör sin grej, tar tre poäng och säger tack och bock. Och kombinerar vi den här dubbeln tillsammans här så får vi 3,62. Tycker jag är ett bra odds. Även 1,70 här är som sagt marknadshögst där med. Så ja, det är dubbeln. Ska man göra några andra spaningar bara i omgången här så så har jag en liten spaning på Leksand-Oskarshamn-matchen. Jag har skrivit lite om den tidigare. Det är ett Leksand som har sprungit extremt bra defensivt sett här. Målvakten har tillsammans över 93 räddningsprocent. Det kommer inte hålla med tanke på att de släpper till flest farliga lägen i skottsektorn av alla lag i SHL. Och jämför man den siffran med andra lag som släpper till mycket skott här så så ligger de lagen runt 80, mellan 87 och 88 i räddningsprocent. Och så att de här 93 procenten ska väl ner mot 90 i alla fall. Eh, bästa laget förra året hade 91 strax över i räddningsprocent så att eh, ja, det kommer nog komma någon form av effekt där snart att det börjar rassla till lite bakåt. Samtidigt som man inte haft en jättebra skottprocent framåt heller eh, och den ska väl också upp med tanke på talangfulla de är offensivt sett även om de kanske saknar renodlade målskyttar. Eh, sen har man ska Oskarshamn på andra sidan också som det öppna spel där eh, bjuder på allt möjligt bakåt. Eh, gillar att spela med små marginaler eh, samtidigt som eh, man ändå har en bra spets framåt med Karlqvist och company som kan eh, förvandla eh, dåliga lägen till väldigt bra lägen om man säger så. Eh, så här skulle jag nog kika lite på övern. Kan ni få lite över två gånger pengarna om det skulle studsa upp lite här så tycker ni kan hugga det med. Lite bonus där, men framförallt dubbeln pang, booms, swish. Vi kör på den så syns vi igen nästa vecka för mer hockey. har det gött!